Tjena och välkomna till en ny video. Den här videon idag kommer bli en unboxing-video då jag kommer unboxa min nya mus som jag köpte på DreamHack. Den är liksom Fade Edition, tror jag den AI heter den. Nu ska vi se den här. Så här ser den ut. Riktigt snygg. Ja, då ska jag unboxa den helt enkelt. Så, aha, det var en kabelöppningsgrej som en dörr typ. Och i den då så ser det ut så här. Och då får man nog, tror jag, öppna upp här uppe. Något sånt här liknande, tror jag. Det är en sån liten flärp där. Och så öppna upp. Så där. Och sen kommer den har öppnat. Och här i då ser man laddaren. Jag vet inte om ni ser den, men ja. Så då får man dra upp den här. Oops. Oj. Det trillade bara ut en liten lapp om den då. Så lyfter man då ut den. Och då ser den ut som så här då. Riktigt snygg. Ja. Nej men det, just det, den här loggan där på en vanlig Rival-mus så är det en SteelSeries-logga, men eftersom att det är CSGO Edition så är det den här Guardian loggan-grejen. Där står det CSGO. Jag vet inte om ni ser det, men det gör det. Det är ganska snygg. Och den här tror jag lyser. För det hade varit ganska konstigt om den inte gjorde det. Så att ja, men det var typ min unboxing på den här musen då. Så att glöm inte att lämna en like och prenumerera också. Så syns vi i nästa video. Hej då!